Berg. Vackert. Majestätiskt. Stabilt. Men ibland bara i vägen. Just ett sånt berg kan hanteras på flera olika sätt. Man kan hacka och slå. Det är jobbigt. Man kan också fylla den med dynamit. Det låter kanske kul. Tills man inser att det är förknippat med både risker och svåra regler kring hanteringen. Och i ärlighetens namn passar dynamiten bättre till större spräckningar. Sen har vi alternativet med den sädliga snigeldynamiten. Långsam och kanske framförallt tråkig. Nej, låt oss istället föreslå ett mer avvägt alternativ. Krutpatronen Simplex. Denna pjäs är en trevlig kombination av effekt, precision och underhållning. Detonationen är betydligt långsammare än dynamit, men otroligt mycket snabbare än andra alternativ. Lagom för att spräcka sten, men inte så stark att du gör åverkan på grannens nya punschveranda eller närliggande vattenledningar, husgrunder eller husdjur. En snäll smäll helt enkelt. Just snällheten i smällen gör att du inte behöver krångla lika mycket med tillstånd och förordningar. Men lite regler finns det trots allt. En dags utbildning krävs och då ingår både teori och praktik. Givetvis övervakat av professionell handledare. Säkerheten är trots allt alltid prio ett. Det är även därför vi levererar tändhatt och krutpatron separerat. Det gör produkten nästan helt ofarlig. Sten och berg kommer i alla möjliga och omöjliga former, så för att göra ditt stenspräckande om möjligt ännu mer komfortabelt har vi gjort våra patroner i olika storlekar. Så, nu återstår bara en demonstration. Poff! Jaha, väntar du dig ett Hollywood-värdigt crescendo så får vi be om ursäkt. Men stenen är spräckt, grannen är glad. Skitrören är intakta. Vad mer kan man begära? På återseende.